också. Har de inte kommit med några lappar än? Ja, ja. Jag vill ha två lappar. Två lappar, ja. Mm. Nej, jag vill ha fyra. Gubbar, ja. Ja. Har du gubbar med dig, va? Ja, ja. Precis. Så ser ni ena där. Ja. Men vi kanske kan ha en och samma pann. Det kan du nog göra, ja. Åh, oh, där kommer jag. Är du Åke, kan du berätta vad det är för evenemang det här? Ja, det är ju ett traditionellt sparkrally har de kallat det här. Ursprungligen började det här med en skidtävling och som en sån här trivselaktivitet som Enviken centralavdelning har haft då. Och sen övergick de det här till att ta det här med spark. Och man startar då här i det här korsningen och mig vet det lite, vi skulle ha pratat lite mer med Janne, men så har de alltid kört här på Vasaloppssöndagen efter, och lagom ungefär när de har gått i mål som Vasaloppet då på eftermiddagen då de har haft det här. Och som det är nu då är det en, ja, en kombinerad tipspromenad, men man kan ju, det är ju väldigt lämpligt sparkför ut till Vallbyn då man kommer i en av de byarna som finns då i Enviken och det serveras då lite korv och fika när man kommer sen till målgången där borta i längst ut i Vallbyn. Nu ska jag inte försäga mig för mycket för nu är jag kanske ute på fel is. Det är lite noga vad gränserna går mellan de här olika byarna och sånt där också, mellan Hegården och, men Vallbyn är i alla fall där man kommer längst bort då. Ja. Tipspromenad. Ja. De går utifrån och blir vägskäl i Hegården och så hit in. Och så har vi vinster här då på lotterier då. På det svaret på frågor på vägen hit. Så bjuder vi på lite korv och kaffe. Ja. Visst, så är det. Hur många år har ni hållit på med det här då? Oj, oj, oj. Det lär väl nog vända Tagneta kommer som kan svara på det. För jag har hållit på i bra många år. Ja. Jan-Olof, hur många år har vi varit här och hållit på med det? Ja, det minns jag. Det var då innan jag flyttade hit. Ja, men... Ja. Nej, jag minns inte hur. Måste ha 20 år. Ja, det är det. Ja. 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 Ja, jag har bott där i 7 år. Med. Ja. Så då är det... Jag har nu 20 år som har hållit på. Bra före. Hurdana är på frågorna? De flesta var lätta tyckte jag, men det är ju så. Får man frågor man kan, då är de lätta, kan man inte, då är de svåra. Ja. Men det är ett par frågor jag inte är alldeles säker på. Nej. Annars var det för min del då lätt. Så jag menar 8 av 10 ska jag då ha rätt. Och sen är det utslagsfrågan med bollarna då. Det är inte gott att veta. Nej, det ska vara svårt. Vad lättare på postkortmiljonären. Var det? Ja. Inte upp till miljoner. Ja, då måste man ha bara tur. Ja. Inte nog skickligt. Nej, men då har man ju alternativ att välja på. Jo.
Ja, det är man också lite. Oj, det är så jävla.